Hjälten Moltas får svårt sjuka barn att glömma bort sin smärta för en liten stund. Genom lekterapi på sjukhuset får han barnen att tänka på något annat än sin sjukdom. Och med sin villkorslösa kärlek och mjuka päls är han en fin och mjuk vän att krama om. Moltas, en av Agrias hjältehundar.